ja Enkro är ju hackat så Sky måste ju vara det säkra alternativet eller? har svensk polis lyckats hacka ännu en superkrypterad telefon, nämligen Sky? det är dagens ämne, häng kvar välkomna tillbaka till advokatsnack, David Massi här ni som har följt mig här på Advokatsnack ett tag vet att jag har en förkärlek till teknisk bevisning och särskilt då tekniska detaljer superkrypterade telefoner är till exempel ett ämne som jag har pratat om i flera avsnitt här på Advokatsnack bland annat så har jag gjort ett flertal avsnitt om den superkrypterade telefonen Encrochat och förklarat hur franska myndigheter har lyckats hacka sig in i Encrochat, i Encrochats servrar och därigenom få ut information tusentals och åter tusentals meddelanden som har skickats mellan Encro-användare den här informationen har sedan spridit sig runt om i Europa och olika polismyndigheter i olika länder har använt sig av den här informationen för att delge misstankar gentemot personer. Många personer har hamnat i häkten med anledning utav enkroschatt och informationen som har funnits på Encrochat. När det blev officiellt att enkroschatt knäcktes, nämligen den 13 juni förra året ja, då gick många över från Encrochat till Sky många i ett helt legitimt syfte, man ville helt enkelt hålla sin kommunikation med den man pratade med fullt hemlig till exempel företagare, kunde använda sig av Enchrochat eh, och nu gick man över alltså till Sky för att kunna prata om till exempel företagshemligheter men det fanns även en hel del kriminella eller personer som ägnade sig åt kriminell verksamhet som användes av utav Encro även dessa gick över till andra superkrypterade telefoner och sky var ett av de alternativ man vände sig till redan då, det vill säga 13 juni 2020 så ansågs sky vara ett säkrare alternativ än Encrochat mycket på grund av att SKY användes sig utav Blackberries UEM lite slarvigt uttryck kan man säga att Blackberries protokoll, Blackberries kryptering var ett säkrare alternativ helt enkelt men för ungefär en eller ett par månader sedan så började det florera ett rykte ett rykte om att svensk polis lyckats hacka sig in i en skytelefon huruvida det här ryktet var sant eller falskt, ja det visste ingen, det var bara rykten som många av er redan vet, i varför fall ni som har följt advokatsnack ett tag så fick vi i Sverige en ny lagstiftning 1 april 2020 en lagstiftning om hemlig dataavläsning och hemlig dataavläsning det var ett nytt verktyg för polisen ett nytt verktyg för polisen att kunna få tillgång kunna få hacka sig in i informationsbärande enheter enheter som till exempel telefoner man kunde hacka sig in i de här telefonerna och där plantera trojaner plantera program som på något sätt skulle kunna utläsa informationen från de här enheterna den här lagändringen den gav polisen det här verktyget men huruvida det faktiskt var så att polisen kunde, det vill säga hade kompetensen att hacka sig in i enheter och plantera trojaner i enheter det stod högst oklart. Det var oklart om polisen egentligen hade de här verktygen att kunna plantera trojaner till exempel i superkrypterade telefoner. Men nu har det slutligen kommit lite mer information information som tyder på att svensk polis lyckats ta sig in i en skytelefon ingenting tyder på att svensk polis lyckats med det franska myndigheter har gjort, det vill säga hacka sig in i servrar och tömma all information som har passerat de här enkroservrarna, det vill säga fångat upp tusentals meddelanden mellan tusentals olika användare någon sådan information finns inte när det gäller SKY däremot så finns det information som tyder starkt på att svensk polis lyckats ta sig in i en fysisk enhet i en krypterad telefon det som har hänt är att svensk polis har beslagtagit en Sky-telefon. och den här Sky-telefonen den har man lyckats extrahera information från man har kommit åt chattmeddelanden, röstmeddelanden, bilder som har funnits i den här superkrypterade telefonen något som många ansåg vara omöjligt att lyckas med Det har svensk polis alltså lyckats med okej, okay, vad innebär det här då? ja, det är lite svårt att säga är det här enbart en lyckoträff? har man bara lyckats ta sig in i en enda enhet och därigenom extraherat information från den här telefonen på grund av ett, vad vet jag, dåligt lösenord eller någonting liknande? eller har svensk polis lyckats med en nästan lika stor bedrift som franska myndigheter nämligen att hitta en metod en metod på hur man tar sig in i alla skytelefoner har man hittat en metod att extrahera ut information från en fysisk enhet från en fysisk skytelefon vi vet inte än det vi vet är att man har lyckats extrahera information från en enhet i vart fall kanske så finns det fler enheter där ute som man har lyckats ta sig in i som vi ännu inte har information om när det blev officiellt att Encro hade knäckts den 13 juni förra året ja, då fanns det en befogad anledning för många Encro-användare som hade ägnat sig åt kriminell verksamhet att vara oroliga nu kanske det finns anledning för Sky-användare som har fått sina telefoner beslagtagna att också vara oroliga det här kanske bara är en lyckoträff eller så kan det vara mycket, mycket mer än så idag så är svenska häkten överfulla och en anledning till det är en I imorgon kanske det blir än fler häktare med anledning av Sky vi får se helt enkelt ni kan räkna med mer information när informationen kommer. Tack för idag. Vi ses nästa måndag.